Och så Pankras. Ja. Vad blir det? 2000... 2009 eller 2008, jag kommer inte ihåg det. Vem mötte du? Oj. Kom du de höll på att skifta mellan två motståndare, jag kommer inte ihåg vem av dem, så jag vågar inte säga något namn, men det... Det var de som jag knäppte, Pink Typhoon. Ja, Pink Typhoon hette han. Japan? Japan. Hur slutade... Ja... Stamp i huvudet och massa slag. Slutade med, men ja, stampen träffade inte, tog bredvid. Slagarna, jag tyckte att de tog i armarna, domar tyckte att de tog i huvudet, så domar tyckte att jag var borta, men det tyckte inte jag. Och, ja, nej, det är historia. Det är därför som jag är lite så här skeptisk mot den här Japan-trippen, men kul var i alla fall och en upplevelse var det också, men... Var det någon titelmatch? Nej, det var en vanlig match faktiskt. Det är de ville testa med organisationen. Och sen... ja, gick det så där. Sen ville jag bjuda en ny match, de pratade om det när jag var nere, men... Sen, ja, jag fick en liten svacka efter, så jag tror inte jag tävlade på... ett år eller någonting, att jag hade ett jättelångt uppehåll, alltså i tävlingar överhuvudtaget. Sen, ja, sen är det som sagt, när man har haft ett sånt långt uppehåll så måste man ändå börja bygga upp sitt rekord igen. Man blir ringrostig och det, man börjar på noll. Lite svårare att banta den här gången och det var därför jag bytte viktklassen också till slut efter två matcher. Varför hade du uppehåll i... ett år? Nej, jag tappade lite motivation där efter Japan. Det... Och du satsar allt på den fighten eller? Det, mycket, mycket mentalt, mycket känslomässigt och allting. Så det var väl det. Allt eller inget eller? Nej, inte den matchen just. Men det var väl det att jag hade chansen så nära men jag kunde inte ta den. Så det var väl det. Man får backa bak, träna lite grann. Och, eller lite grann, träna väldigt mycket och täppa in luckor man har och förbättra det man har. Och, så tänkte jag väl mer att nästa gång som jag åker iväg på någonting stort så ska jag kunna vara kapabel till att ja, slå de bästa i den organisationen eller tävlingen eller landet eller vad det nu är. Vad är hans nackdelar när det gäller fighting? Med träningen alltså. Han är jävligt slö på konditionsträningen. Alltså. Han slår som hela tiden. Ja men fan, jag kör. Så han ljuger bara. Han ljuger för sig själv istället. Han har ju sett nu när han kört. Ja, med konditionsträningen. Ja, konditionsträningen. Det är det, eller vad det är kondition? Ja. Jo, men det måste ju fan löpa och sånt också. Lite dum i en vis ibland, men vem är inte det alltså? Hur tycker du han sköter sig i buren då? Eller i ringen? Jo, fan, han sköter sig bra sen. Nej, du är snäll. Nej, men det är ju ibland är det lite så små saker. Men det är fan man är trött på sånt där. Och då blir det jobbigt. Tröttar han snabbt eller? Ja, fast han tröttnar, men sen håller han sig på samma nivåer. Men de andra slokna går med kapsen efter en stund sen. Så han blir ju CP-trött direkt, men de andra kroknar ännu mer. Så. Han brukar hålla, i längden brukar han hålla sig. Sen har han en kurva som han faller ja, direkt och så håller han sig där nere i... Bara överlevnad. Skrapa lite på ytan. Men det är ganska gott, men sen ibland vänder upp lite grann. Så där, så det... Vad är din bakgrund? Det var den, mamma. Bara MMA. Jag kör thaiboxning inte på sidan av, lite brottning på sidan, eller lite brottning, BJJ på sidan av och sånt. Men annars så bara MMA. Hela tiden hon zoomar också, eller? Ja, hela tiden zoomar. Började väl där för... Jag var 19 för... 40 år sedan. Eller? 40 år sedan. Nej, jag kunde vara 8 år sedan. 8 år sedan? 8 år sedan. Hur gammal är du? 27. Vad tycker du om brorsans träning nu då? Han blir bättre och bättre efter varenda... Varenda match och allting så tar det mer allvarligt i början på proffskarriär, jag tror inte han tränade bara på klubben, vet du. Så var det ingen fys alls så det. Men det är, ja, nu har ju lagt upp träningen bra. Vi försöker tappa till så mycket luckor som möjligt och det. Jag tror det är få fighters som kan säga att ah, jag är fulländad, jag kan allt, jag är bäst där, jag är redan bäst på allting. Det. Jag tror inte det är någon som riktigt kan uttala sig så där. Vad tycker du om hans byte av viktklass? Jag tror det är bra. Han var ju som en binnike, han var ju som en tråd där när han körde 83 där. Han gick ner, det var ju bara skinn och ben. Så. Och det är inte bra. Han slår sig ut och väger typ 200 kilo. Ja, men det är det. Hur mycket han går ner? Bara överkroppen, bara som en liten tarm där. Så. Så. Nej, men jag tror det är bättre också, mer naturlig viktklass. Så. Tror han gjorde det för ursäkt för mat och öl eller? Han är ju lite fet. Han är ju lite fet sådär så. Hällde båda sig också när han var yngre. Skitsvårt att gå upp i vikt där så. Höll sig ganska naturligt. Sen man går upp
Då är det så att man bantar ner så är man ju borta sen. Så. Ja, men det blev ju till slut banta från 95 till, 80, till 83. Och det, för mig var det rätt extremt om från gå ner från 95 till, 90, nej, till 83. Och det, jag kände själv också på slutet att det blev lite väl många kilon i bastun. Men det blev lite väl hårda kilon i bastun också. Och det ska inte vara. Man ska kunna slåss dagen efter också. Och det är inte alltid man känner att man kan det heller när man har klippt så mycket. Jag kommer ihåg när jag var med i Finland på Cage. Den var rätt tuff. Det var tuff på allting. Sliten ut. Mm. Eller klippa in en ben på den här stormen. Fan. Ja, då mådde jag inte bra. Vad tycker du själv då? Än så länge, det har ju bara gått en match. Än så länge så känns det ju bra, men vi får väl se nu. Det är en ny sorts motståndare och det är ju ändå tuffare. Alltså, rankningsmässigt. Hur bra fighterna är som man möter. Jag har aldrig mött någon sån här bra i 84 som Hector är. Så det blir spännande där. Så man får se, det är ett test. Men det är väl det det alltid ska vara. Man kan inte ta för lätta matcher. Just nu är det 3 veckor kvar. Jag har en 3 veckors plan. Den kommer jag följa sen efter. Får man bygga ut. Jag tror inte på det där med att tänka för mycket. 3 matcher framåt, 4 matcher framåt. För det är liksom, tänker jag, den matchen ska jag vinna och sen ska jag gå dit, sen ska jag vinna den matchen, sen ska jag gå dit. Tänk om jag förlorar en match, då måste jag ta bort det steget och då blir hela planen spräckt. Och till slut, jag tror det blir svårt mentalt också att jobba emot det där. Så jag tar en match i taget. Det är det som funkar bäst för mig, det är det jag vant mig vid efter alla matchningar. Just nu är det väl att jag tar den här matchen, sen får vi se. Legano har nog aldrig funnits i, inte ens efter man varit förbannad efter någon förlust eller någonting, jag har aldrig tänkt att nu skiter jag i det här. Jag tycker det är kul att slåss och så länge jag tycker det är kul att slåss så kommer jag fortsätta tävla. För det är en väldigt så här självförtroende sport. Ja, så alltså, funkar inte man, det mentala så funkar ju inte. Förlorar man ju så, alltså det är självförtroendet som tar stryk. Ja, fast man får ju ändå vänja sig vid, man lär sig ju mycket av förluster också. Jag har lärt mig jättemycket av de förluster jag haft och då får man väl jobba på det som man har förlorat på grund av om det är fys eller om det är kanske för dåligt. Dåligt det ena eller dåligt det andra. Då får man träna på det som man är lite sämre på. Kanske lägga ner lite grann av det som man är så bra på. Bygga upp en game runt. Som förbättrar sina starka sidor. Eller förbättra så att man förbättrar så att du inte hamnar i de här dåliga positionerna. Och kanske försöker att det ska gynna dina bättre sidor. Om man tänker så här. Om du vinner en MMA-match. Ja. Så blir man ju automatiskt glad och självförtroendet. Ja, man blir ju lycklig. Om du förlorar en MMA-match så sänker ju det självförtroendet. Ja, vilket ökar mest? Självförtroendet när man vinner så, eller förstår vad jag menar? Vilken drabbar kroppen alltså en mentalt? Det beror på, alltså tappar man suget och vi ser att man blir knäckt. Vissa reagerar annorlunda. Vissa blir helt förstörda efter förluster. Vissa reagerar knappt och det är såhär, fan också jag förlorar på grund av det här och det här ska inte hända, men ser när man känner att man kanske inte har så många matcher kvar i kroppen så kan jag tänka mig att man tar jättehårt med förluster. Men slåss du med känslor? Ja, det är mycket känslor inblandat när jag slåss. Har jag fått fram i alla fall, jag vet inte riktigt. Det är svart. Så kan man säga då att du tar en förlust väldigt hårt? Inte väldigt hårt, jag försöker lära mig om förlusterna så jag försöker få allt det negativa till någonting som jag kan använda mig av. Så jag inte bara går ut och är sur och in i det. Det blir ingen lycka av. Hur blir brorsan när han vinner? Ja, han blir skitglad. Det är någon skitfull. Och sen in i dimman. Ja. Hur blir han när han förlorar då? Ja. Samma grej eller? Nej, nej. Det är ganska grej. Men han brukar ta det ganska bra. Också. Det var ju oftast i alla fall så man ska inte vara för låg när man torskar heller liksom. Så det är, man ska ta det på rätt sätt. Men jag tycker han verkar ta det ganska bra med förlusten så. Hur känns det då? Det är 3 veckor kvar. Hur känns det för dig? Jag hoppas att jag slår med träningen bara sen. Det är ju det som förberedelsen är bra så tror jag det kommer gå riktigt bra. Men det är slarvan så då, men det vet jag själv, då går det upp pipan så. För de säger att tvillingar, de har någon sån här telepati-grej. Eller det sägs så i alla fall. Det värsta tycker jag dagen innan.
Det innan att sätta igång där. Man går och väntar. Men det är, ja, sen går det över när allting rullar på där. Så det var han som blir nervös istället säkert. Hur är det som fighter? Svårt att förklara. Går man in och ser nu jävlar... Man får inte låta känslan över för mycket heller, för det är ändå... Ju mer känslor det är inblandat för de flesta, då blir det ju... Ju mer känslor, ju mer soppa blir det oftast. Vi ska försöka vara lite kall. Lite känslor måste jag ändå... Du måste ju tagga till. Du måste vara fokuserad, men... Du kan inte lacka helvete, för då blir det inte bra heller. Det. Men brukar det bli så att desto mer känslor, desto mindre teknik, eller? Det beror på vad det är för känslor också. Det. Man ska inte gråta i buren, man ska inte stå och skrika i buren heller. Det. Man ska inte stå och skratta i buren heller, man ska inte vara nonchalant. Det. Man får nog hitta en balans på det där. Man ska må bra och gilla det man gör. Hur är den känslan? Precis innan... Alltså du vet, när du kliver in i buren, du ser din motståndare, du vet att det är 3-4 minuter kvar tills domaren kör igång. Alltså, jag vet inte, jag brukar vad jag tror. Jag vet inte riktigt själv, för det är som sagt, det är mycket, mycket ändå som bara händer just innan man ska gå in. Det, jag för mig att jag brukar vara rätt lugn och har brukat lugn i huvudet, lugn, försöka vara så lugn som möjligt. Och sen att när domaren väl säger fight, då är det bara köra. Att det är svårt, man tänker nog inte mycket på det. Man tänker på känslan i buren och känslan på att gå upp till buren. Det. Hur gör man som brorsa? Speciellt tvillingbrorsa. Sitter du och kollar på man gör man hans motståndare? Man gör det. Men sitter du och kollar typ såhär, fan helvete, vad fan har han gett sig in på? Eller sitter du och tänker typ såhär, men det här är bara lätt. Nej, inte lätt. Så. Det är klart att man är lite kritisk. Han kommer dö! Ja. Nej, men det är en del matcher man tänker lite bara, fan, vad pisslar fanskapen. Så. Men det går ju bra ändå, så man vet ju att han klarar sig. Brukar du säga det då? Vad fan pisslar du? Det är ju tvärtom, han sviker en annan så. Det är så taskigt där så. Hade vi lillebrorsan som sysslar med det där? Ja. Du kommer dö och fan vet du inte på. Du kommer bli knockad. Ja. Han kan säga så osköna grejer. Ja. Hur känns det då? Jag är bara så jävla idiot. Jag vet vad. Ja. Ja. Man behöver få sig lite tända till ibland också säkert. Ja, fast det är inte precis innan man ska åka iväg till matcher. Det kanske inte är det smartaste. Men det man har säkert själv kläckt ur sig sådana här saker när han har tävlat eller någonting. Så det, man får skylla sig själv. Någonting har man väl gjort för att förtjäna det. Blir du rädd då eller? Nej, inte rädd. Men det blir så, vad fan säger han för någonting? Börjar du tänka till då eller? Nej, tänk om inte inget, nej för fan. Det är bara träna hårt och sånt där. Och det är ofta så, när han har sagt sånt, har varit rätt nära matchen. Så det, jag är topptränare och känner det, ja. Händer någonting så händer någonting. Jag har ändå tränat för det här och det är inte så att jag kliver in och tränar det i ringen någon gång. Om du skulle göra reklam för dig själv för att folk ska komma och kolla på din fight? Ja, jag kommer satsa helhjärtat. Jag går inte dit för att förlora, jag går dit för en riktigt bra match. Jag går dit för jag vill vinna. Det är det jag vill. Jag kommer köra och det kommer vara 3 ronder. 3x5 minuter som jag bara ska in och bara köra. Och jag kommer inte spara på krutet någonting. Jag tror att det kommer bli en annorlunda fighter som de får se som de ändå är vana vid. En annorlunda matte. Vad vill ni säga till era fans? Ja, våra fans. Om det finns några sådana så ja. Ja, kom och kolla på hovet. Det lär bli krig där. Det lär bli ordentligt. Jag tror varken jag kommer att vika mig, jag tror varken Hector kommer att vika sig. Och ja, jag tror inte att domaren kommer vilja bryta i första taget heller. Det kommer bli krig. Vi kommer nog båda leverera ordentligt. Så vi ses på hovet? Ses på hovet 13 april. That's it? That's it.